Jag har mina vänner som är med på Skype. Jag kan lägga till det. Ni kan komma in i den här gruppen. Så gör det, lägg till det till mig. Du vågar inte, din lilla... Kommer jag inte våga, eller? Nej, för du är en fegis, Jörgen. Nej, för det lilla Robin Jonsson. Jag antar inte du fattar. Du är för fan i efterbliven, ditt jävla fitta. Hey, Jörgen, jag är i Kalmar just nu. Vill du ses? Ja, du kommer, du vågar inte. Du, Jörgen, kom. Kör din lilla Bettan. Ja, jag har polisen här också. Jag kan skicka polisen på. Du sitter och hotar och säger du har polisen där. Tror jag. Ja, det är du som sitter och hotar. Han har en låda, hör du det, din lilla blatte? Ja, väl är du som är en jävla blatte, din jävla fitta. Jag kan skicka priserna till dig, för jag vet exakt var du är, för jag ser var du är någonstans, för jag har sån skojning. Ja, det är min bror är med i samtalet på Skype. Ja, det är själva. Det är en nazistbrorsa som inte har... Som, han börjar sin sätt. Ja. Vi vet var du bor. Du bor i Kalmar. Ja, men jag öppnar inte dör till småbarn. Nej, jag kommer ringa till Chokis. Jag är inte med Max heller, för jag kommer ringa till hans pappa och se till han att ni håller på med... Kriga igång Max hela tiden och Max börjar bråka. Jag kommer göra så att jag ringer... Sos, Jörgen. Fattar du inte det? Det är ni som ringer upp mig och håller på med mig, era jävla idioter. Och det är du som blir arg för ingenting. Du är en vux... Du blir indragen. För du blir indragen. Du blir... Fattar han ingenting? Jo, Jörgen, du har våldtagit din fru. Nej, det har jag fan inte. Du är dum i huvudet, din jävla psykopat. Är det sant? Jag ska anmäla honom ifall det är sant. Är det sant, Jörgen? Om det är sant så... Nej, det har jag. Med ditt jävla bananlåda. Jag kan fixa en massa banlådor. Käften, din fru är tjock och du är ful. Har du käften, din jävla fittunge? Har du jobb eller? Max, jag kommer ringa till din pappa så att han åker hem till din mamma, din så mamma... att han kommer hämta dig. Plus, jag kommer ringa till sociala imorgon på det, Max. Nu, jag går inte ens på sos, lilla du. Vad går du på då? Jag har inte rum att göra, så bara håll din käften, din jävla bananlåda. Vad jobbar du med? Jag har inte rum att göra. Ni packar en massa bananer. Jag fattar inte vad du säger när du stammar så jävla mycket. Käften, inte jävla efterbliva jäveln. Vad betyder sedel för något? Jörgen, du måste lära dig att man inte kan uppföra sig sådär när man är vuxen. Ja, men när ni sitter och håller på att tarra mig. Ni håller på att tarra mig. Det är inte så mycket, ni är tjockis. Nu har ni inte tarra mig. Åh, Jörgen, vill du leva eller vill du dö? Vara med ärligt. Jag din telefon ut. Lilla Gunilla, du behöver bli arg. Ja, det kan du ta Nikolas och Goran och den andra jävla idioten som håller på att sitta och tarra mig. Hela jävla närmast. Bjud in din bror istället. Bjud in din. Nu, det var du som började skicka ut massa jävla foton, så lägg av. Jag har inte skickat det var du heter hela senil. Det var Nikolas. Du heter hela senil. Jag ser min lillebror gå in och släcka ner Nikolas och Goras internet, så kan inte de använda internetet mer. Be den där gubbi även göra. Fucking bro, vi gör det. Jävla datte, för fan, åk hem till ditt jävla hemland, ditt jävla banankartong. Jag är född i Sverige, det står på pappret att jag är född i Sverige. Jag vill inte ha sådana som det här. Hur fan vågar du sitta och höra på, varför sitter du och bråkar med mig hela jävla tiden, Chase? Du har ju sagt till någon annan att du har med mig i samtalet som är värt också som ett jävla lammunge. Jävla fjolsa. Jävla barankartong.